Hej Boggen, snart ska jag fara iväg till Umedalen och kolla på en grupp med Jasmin och Rebecca. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Ja. Det är vad jag ska göra då, så jag vet inte vad som händer. Men jag skriver efter när jag kommer hem. Ja, precis.